Can you please tell us what will happen during the launching ceremony? Yes, first we are waiting next to the vessel the guests. They will come. We will have some of the guests on the stage who will have some speeches, usually from Damon side, also from the owner side. And after that we will have some coordinated activities in order to launch the vessel. First, we will have some intermediate fixed supports which will be took off under the vessel. Then we'll continue by taking off some safety wires. The ceremony is the activity is continuing with the cutting the rope, and this is an let's say old fashion, old tradition, cutting off the ropes. You will be able to see that people are bringing a small piece of these ropes as a trophy. Simultaneous with cutting the ropes, we are winching, we are using some winches to push up the sledges in order the vessel to start to move. Following that, vessel will slide and will go into the water. Nu kommer Sigrid snart att sjösättas. Hur känns det att ni har kommit så här långt? Det känns väldigt trevligt, speciellt nu när de gör henne så fin som hon ser ut bakom oss här. Så att, mycket roligt. Och det, jag gick runt igår nere på strandkanten här nedanför och tittade. Och det kändes mycket bra att hon har kommit så långt och man känner att nu ska hon snart i sjön. Så det är skoj. Sigrid har sjösatts idag här i Galati i Rumänien. Hur känns det nu? Nu känns det väldigt skönt. Jag tror att det var många som var rätt nervösa när vi stod här vid kajen klockan ett och väntade på att de skulle hugga av repen. Men det gick väldigt lugnt, väldigt säkert och väldigt bra. Vilken roll spelar fartyget i SKBs transporter? Vi har ju ett sjöbaserat transportsystem i Sverige och fartyget är såklart en nyckelkomponent i det. Vilka hamnar kommer Sigrid att trafikera? Hon kommer besöka samma hamnar som Sigen gör, det vill säga kärnkraftshamnarna Forsmark, Barsebäck, Ringhals och Oskarshamn. Och när kommer hon anlända till Sverige? När kommer hon dyka upp för första gången i till exempel Forsmark och Oskarshamn? Hon kommer till Sverige nästa sommar, 2013. Och vad händer nu med hennes föregångare Sigen? Det ska vi besluta under hösten. Idag så har Sigrid, det nya transportfartyget, sjösatts. Hur känns det nu? Det känns underbart skönt och lite avslappnat skulle jag säga. Jag var lite anspänt när vi var och tittade här igår och såg hela uppställningen, men det gick väldigt, väldigt bra. Jag är så nöjd. Vad betyder att SKB nu får ett nytt transportfartyg? Ja, det här är ju en viktig del i vår anläggningsförnyelse som vi håller på med på alla anläggningar och även då på transportsidan. Så att det betyder väldigt mycket för att förnya den gamla Sigrid till den nya Sigrid. Varför valde man att bygga nytt? Ja, det beror på att Sigrid är 30 år gammal och visserligen väl bibehållen, men ändå så tyckte vi att det var dags att förnya delar av transportsystemet. Hur har arbetet fungerat här i Rumänien? Ja, som jag förstår det så har det fungerat väldigt, väldigt bra och det ser vi resultatet av här nu när hon är sjösatt på den dagen som var bestämt för 22 månader sedan. Det är inte så ofta som SKB bygger ett nytt fartyg. Hur har ni jobbat med att knyta till er kompetens i projektet? Nej, precis. Du har helt rätt i det. Vi har jobbat tillsammans med konsulter inom skeppsbyggnadsteknik och tillsammans med vår operatör av Sigen, Furutank. Vad återstår nu innan Sigrid kan börja sin hemresa till Oskarshamn så småningom? Ja, nu efter sjösättningen så inleds arbetet med installationer ombord på fartyget. Senare under vintern så kommer vi att genomföra driftsättning av system och sen förhoppningsvis framåt senvåren så kommer provturer att genomföras innan vi kan ta hem henne till Sverige. Och när kommer hon att kunna tas i reguljär drift? Ja, vår förhoppning är att vi har alla tillstånd på plats så vi kan ta henne i drift hösten 2013.